Hallå! Idag tänkte vi visa hur man på ett enkelt sätt kan göra det här entré-staketet som du kan piffa upp fästen med lite grann. Och till det kommer du behöva 2 plaströr, en såg, vaskrensare, lim och limpistol, 2 stycken julgranskulor, guldspray, rött rep och till sist en tejp då, gärna eltejp i svart. Och då börjar du med att såga ut ett av rören till vad du tycker är en lagom höjd. Och sen kan du ta det andra röret och lägga bredvid och markera ut vart du ska såga så att de blir samma höjd då. Sen trär du röret på vaskrensarens pinne eller vad man ska kalla det. Och så limmar du så att det fastnar i botten precis som vi gör här. Och var inte rädd att fylla på med lim om det behövs så att det sitter stadigt. Sen limmar du även på toppen av röret och sätter dit julgranskulan med hängningsdelen ner i röret så att det inte syns. Och så sprayar du hela stolparna i guld. Och under tiden stolparna torkar så kan du sätta tejp i ändarna på det röda repet så att det inte fransar sig. Och till sist så sätter du fast repet med tejp på stolpen precis under kulan som vi gör här. Och som resultat har du ditt entré-staket som du kan styla och dekorera festen lite med. Och är du lika taggad som oss på att se fler DIYs i framtiden så kom ihåg att prenumerera och trycka tumme upp så får du ha det gött till nästa gång.